podcast. Hej och välkomna till Svenskrummets podcast. En podcast för alla er lärare som är intresserade av ämnet svenska och svenska som andraspråk, men också givetvis SFI, svenska för invandrare. Den här podcasten är ledd av mig, Malin Geimer, som jobbar på marknadsavdelningen på Sanoma Utbildning. Och med mig här i studion har jag min kollega Tobias Ludvigsson. Tobias, du kan väl berätta själv vad du har för roll här på förlaget? Ja, det kan jag göra. Det är trevligt att vara här, måste jag säga. Ja. Jag arbetar då som förläggare här på Sanoma Utbildning och arbetar med ämnet svenska, då, svenska som andraspråk och SFI. Ja, från högstadiet och uppåt. Ja, och i det här första programmet av Svenskrummets podcast så har vi tänkt att prata om vad det innebär att vara läromedelsförfattare. För jag kan tänka mig att det är ganska många lärare där ute som har funderingar kring det. Som kanske sitter på goda idéer och tankar kring hur de skulle vilja se morgondagens läromedel. Och hur ska man då gå tillväga? Det tror jag skulle vara ett intressant samtalsämne. Det tror jag också. Det tror du också, Tobias. Och jag vet ju att du kan mycket om det här, så att det ska vi prata om alldeles strax. Men först och främst vill jag också presentera Sanoma Utbildning för er som kanske inte känner till oss. Vi är alltså ett av Sveriges största läromedelsförlag. Vi har en utgivning som sträcker sig ända från förskola upp till högskola och näringsliv. Och i betydligt fler ämnen än just svenska. Men det här programmet, den här podcasten, den handlar ju om ämnet svenska och svenska som andraspråk. Ja, Tobias, om vi går vidare nu till det här med att vara läromedelsförfattare. Jag är lite nyfiken på, vad är det första steget man ska göra om man nu sitter på en idé? Ja, precis. Först och främst måste man ju ha en som man tycker själv en bra idé. Då är den säkert också väldigt bra. Sen när man då har kommit på en väldigt bra idé, så kan det vara bra att skriva ner en lite grann hur man vill att det här materialet ska se ut. Det kan man göra som ett synopsis och, så att man ser ändå hur många produkter det är och är det ett basläromedel, är det ett mindre material, ja, vad det kan vara för någonting. Sen kan man försöka skriva ner ett litet kapitel, ett provkapitel bara. Men om jag nu som lärare sitter då och har de här idéerna, jag har skrivit ner det, vem är det jag vänder mig till på förlaget? Vem skickar jag det här till? Ja, om man nu har en sån idé så kan man skicka det till mig eller till någon annan redaktör här då på förlaget. Någon som sysslar med ämnet då givetvis kan ju vara lämpligt. Så det första steget är att jag skriver ner min idé, för att kontakta förlaget. Ja. Och sen hoppas på en positiv respons från er. Ja, absolut. Ja. Men jag kan tänka mig att många av de som tar fram läromedel är väl lärare? Det stämmer. Jobbar de då samtidigt som lärare eller gör man det här på heltid? Ja, man gör ju det här oftast då samtidigt som man arbetar som lärare. Och det behöver inte vara någon nackdel utan kanske snarare en fördel egentligen. Det är klart att tiden spelar in här, men man brukar oftast klara av det. Men det är ju alltid bra att vara ute i ett klassrum samtidigt som man tar fram ett läromedel, så att man har verkligheten och eleverna framför sig hela dagarna. Det är jättebra. Men om man tänker sig då ett basläromedel, att jag har en tanke kring en ny metod för ett basläromedel i svenska. Hur lång tid tar det att ta fram ett basläromedel, säg för exempel högstadiet årskurs 7, 8 och 9? Ja, man får nog i alla fall räkna med minst ett år per årskurs, skulle jag säga. Så att, ja, det kan ju ta nästan fyra år skulle jag tippa på. Att från idé till färdig produkt då. Ja, och då kommer vi genast in på det här allt runt omkring. För det handlar inte bara om jag är författaren till det här läromedlet, så antar jag att jag inte sitter själv med det här projektet helt och hållet. Utan jag har väl något typ av team omkring mig. Ja, visst, självklart. Vi finns ju här för att hjälpa till förlaget. Det är det som är själva tanken egentligen. Och det finns då har man en redaktör till hjälp oftast, va? Som är ungefär som en projektledare som leder det här projektet. Och så finns som hjälp och stöd till dig i ditt skrivande. Så kan man väl säga. Så finns det allt. Det finns formgivare som formger boken. Det finns bildredaktörer som letar bilder. Ja. Och sen finns det ju massor med människor här på förlaget också som andra. Inte bara redaktören. Till exempel marknadsförare och
ja, för att få ut boken sen till skolorna när du är färdig. Precis, för då tänker jag då att nu säger vi då att nu har vi en bok klar här som går till tryck. Vad händer sen? Hur får man betalt när man har skrivit en läromedelsbok? Ja, hur man får betalt? Man får inget betalt. Jo, det får man. Man får någonting som kallas royalty, oftast är det så. Och då får man en viss procent utav försäljningssumman av produkten. Så kan man säga. Men det finns också andra former. Man kan få en engångssumma också om man vill ha det. Det finns. Men oftast är det en royalty. Som läromedelsförfattare kan det också förväntas av mig att jag ska kunna det digitala med tanke på att det kommer allt mer digitala läromedel nu? Ja, det behöver inte vara så att man behöver kunna det. Jag tänker det kan, tekniskt kunnande. Nej. Det finns ju här på förlaget allting sånt. Och det är klart, har man ett intresse så är väl det jättebra. Men det är innehållet som är det viktiga som man ska leverera. Självklart är det så. Det var ju jätteintressant att höra det här, Tobias. Och då tänker jag nu att alla ni där ute som sitter nu på goda idéer och vill vara med och påverka morgondagens läromedel. Tveka inte att höra av er till Tobias eller till mig eller till någon här på förlaget. Våra kontaktuppgifter finns ju på Svenskrummets sida på Facebook. Men också givetvis på Sanoma Utbildnings hemsida. Precis. Så gör gärna det. Och vi har ju hela tiden ständigt pågående och nya projekt på gång. Som den här hösten vet jag att det kommer böcker i alla ämnen. Det gör det, många ämnen. Och inom svenska så kommer det ut flera olika produkter. Ja, precis. Jag tänkte, skulle inte du kunna berätta om någon av de här böckerna som kommer? Jag kan göra lite kort för till exempel högstadiet då. Eller högstadiet gymnasiet skulle jag snarare säga. Och det är en produkt som heter Bron som är för introduktionsprogrammen på gymnasiet. Eller årskurs 9 på högstadiet. Det är en bok där man, om man behöver repetera, komma ikapp för att nå betyget E kan vi säga. Så att den täcker då in alla kunskapskrav för Lgr 11 men på en liten kortare och mer kompakt kompakt sätt, så kan man väl säga. Jag förstår, för jag tror att du har nämnt för mig tidigare att man kan säga att Bron täcker in 7:an, 8:an och 9:ans svenska direkt. Så kan man väl säga. Som är ett heltäckande basläromedel i svenska för högstadiet. Exakt. Så är det. Jag passar på då, och nämner också kanske för Svenska Impulser så kommer vi uppleva litteraturen 3 som är en antologi till det stora basläromedel Svenska Impulser på gymnasiet. Och även för SFI kommer det ut en ny produkt här för Träna till test som är också Träna till test B heter det tror jag. Så det är mycket på gång hela tiden och det är jätteroligt då. Och se att det hela tiden produceras nya material som kan hjälpa er där ute. Men vi behöver fler idéer givetvis. Så det är bara att skicka in idéer och tankar man har. Och frågor givetvis. Ja, precis. Svenskrummet på Facebook är ett utmärkt forum. Om ni har frågor som ni vill ställa till Tobias eller till mig om vår utgivning. Ni är alltid välkomna att kontakta oss också per mejl. Ja, Tobias, det var väl egentligen det vi hade tänkt att berätta i det här första programmet av Svenskrummets podcast. Nästa podcast är planerad att komma i oktober och då är det jätteroligt för då kommer Johanna Lindbäck hit. Hon är alltså inte bara författare som många av er känner till, ungdomsförfattare. Hon är ju också Sveriges läsambassadör. Så hon sitter på väldigt mycket kunskap om läsning och hur man kan arbeta med läsning. Hur man kan motivera elever att läsa mer och ge tips och idéer för att få lässugna elever i klassrummen. Vi hörs alltså igen i oktober. Välkomna tillbaka då och fram till dess. Ha det så bra. Vi finns också alltid tillgängliga i Svenskrummet på Facebook.